vårt land är kommunistiskt, är det något fel på demokrati? För ett klasslöst samhälle så krävs våld. Och våld förtrycker kvinnor. Och förtryck mot kvinnor är ett grovt jävla mordförsök. Du var kränkt. Så du vill mörda alla världens kvinnor, eller? Jag tycker faktiskt att vi borde ta och ha lite fred. Jag tycker faktiskt att vi borde spela lite julklappsspelet och bli vänner igen. Jag tycker julklappsspel låter som en fantastisk idé. Men som en vis man en gång sa, fred är inte frånvaron av konflikt, utan det är förmågan att hantera konflikt med fredliga medel. Jag ska i alla fall visa dig att en mördare inte kan vinna.